Hänger ni med det på svenska? Ni som faktiskt på matta A. Master. Master 1 och 82 kilo. Master 3 och 88 kilo. Och master 1 och 88 kilo. Ni är flyttade i den ågen till matta 1. Kolla era account, kolla skärmarna. Vi vill använda matta för att komma fram och hoppas ni har förståelse. Sorry, I just want to clarify one thing. This affects the fighters fighting later on mat A. You will fight earlier now. Alla som fighters på matta A, ni kommer alltså att flyttas fram. Ni som är kvar som fall, kommer alltså att flyttas fram till tidigare matchen. Kolla your account. Kilos. Hold on to the following area.